Hur upplevde du de texter som producerades? Vad fanns det för kraft i dem? Alltså det är ju oerhört starka texter och som kommer rätt ur någon och som talar till en. Och det är ju väldigt bra att de blev skrivna, och de hade antagligen inte blivit skrivna om inte det hade funnits en organisation runt omkring. Jag tänker på många andra texter som ligger där och bara väntar på att bli skrivna. Det är kul att ta del av, och man hoppas att fler får möjlighet att skriva. Det är ju rätt kritiska texter på många sätt. Om du var satt i Volvos ledning, hur skulle du hantera det materialet? Genom att se till att fler fick skriva. För jag tror att skriva av sig ilskan, kritiken, sorgen, vanmakten är ett sätt att vända det i att faktiskt kunna, att det blir konstruktivt. Så det första är ju bara att låta fler skriva eller uttrycka sig på andra sätt. För genom det så kan föds det något nytt. För när man trycker ner alla de känslorna och alla de tankarna och alla de viljorna, det är då det går. Får man upp dem till ytan så går det att göra något mer. Då kan man börja prata med varandra. Nu är det någon som har sagt något, då är det bara att svara. Det är ju en enorm tillgång. Och en enorm risk om man inte öppnar någon ventil någonstans så att det får komma ut. Tack. Tack.